Det är inte så att jag bara öppnar upp kylskåpet och trollar ihop vad som helst. Menar du att du som proffskock är och handlar i en vanlig mataffär? Absolut, jag har 3 barn hemma så det finns mycket att handla. Jag gillar helst att handla. Jag gillar fortfarande att gå runt och klämma och känna på råvarorna. Det är så pinsamt att handla med dig. Va? Åh, Millie, mycket köper smör. Det kanske blir sås ikväll.